Sandra! Vår granne i Rotebro tog livet av sig igår. Så jag fick ta hand om hans dotter hela natten. Du tror inte att det var självmord? Nej. Det är någonting stort de mörkar. C'est une femme, oui. Démembré, enterré maladroitement dans les canons. Est-ce qu'on sait qui c'est? Non. Il måste ner till Marseille. I want you to leave now. Vi passerar en gräns som inte är okej. Jag vill gärna få reda på vem det var som tog livet av Bengt. Kanske inte är så jävla enkelt. Tror du att jag kan bara släppa det här? Det var ju jag som hittade mitt bord. Men jag vill inte ha in några onödiga störningsmoment. Olivia, du kan inte göra det. Vad är det som händer? Hon har brutit sig in. Hur mycket såg hon? Ja, inte fan vet jag! Men nu måste jag ringa till polisen. Han har precis utsatt dig för ett mordförsök. Helvete, jävla körd, Stilton!